Om alla dina vänner hoppade ut för ett stup, skulle du också hoppa? Denna hypotetiska fråga brukar ställas för att stävja destruktivt grupptryck, eftersom det är ett uppenbart dåligt beslut att hoppa ut för ett stup. Men frågan kan utökas med en social kunskapsdimension. Är det rimligt att utgå från att alla ens vänner plötsligt förlorat förståndet? Eller kan det vara så att de fruktar en annalkande fara som bedöms större än risken med att hoppa ut för stupet? Anta att var och en av er dessutom har en rådgivare som säger sig besitta specialkunskap om just annalkande faror, och att alla rådgivarna ger rådet att omedelbart hoppa, utom din egen. Oavsett vilken bedömning man gör ställer dilemmat en angelägen fråga på sin spets. Om det saknas vederhäftig kunskap i en kritisk situation, vems omdöme litar du till? Den samlade expertisen eller till din egen ensamma rådgivare? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällskommentator. De senaste veckorna har Sveriges avvikande krishanteringsstrategi inför coronapandemin rönt allt större uppmärksamhet i internationell media. Vad säger internationell expertis? Hur försvarar Sverige sin linje? Och vad är det egentligen som särskiljer Sverige från resten av världen? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Uppskattar du mina filmer så är jag supertacksam om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Mina filmer tar typiskt ungefär 3 hela arbetsdagar att producera varendaste vecka, och att upprätthålla denna produktionstakt är endast möjligt om ni hjälper till och stöttar mig ekonomiskt. Ett stort tack till alla er som redan bidrar till min videoproduktion. Glöm inte heller att prenumerera här nedanför om du inte redan har gjort det, och klicka även i den där eländiga klockikonen för att eventuellt få en notis när jag publicerar nya filmer. Vill du vara säker på att inte missa någonting som jag producerar, filmer, poddar, texter och intervjuer som jag medverkar i, så kan du nu även prenumerera på mitt splitternya veckobrev. Det är helt gratis och finns länkat i videons beskrivning här nedanför. Jag släpper nytt material med ett urverksprecision varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om tvivel, tillit och taktik. Häng med! Sverige har under de senaste veckorna dragit till sig exceptionellt stor internationell uppmärksamhet för sin avvikande hantering av coronapandemin. Amerikanska CNBC refererar till den svenska krishanteringen som en “relaxed strategy”. The New York Times kallar den “an unorthodox approach”. BBC omnämner den som “unusual”. Forbes Magazine som “so different”. The Financial Times förundras över Sveriges “experimental virus strategy” och brittiska The Guardian kallar den “rysk roulette”. Inte bara den engelskspråkiga världen reagerar. Franska tidningen Le Monde frågar sig om svenskarna tror att de är odödliga vikingar. Italienska La Repubblica anklagar Sverige för att vara direkt oansvarigt, och argentinska Clarín Mundo menar att Sverige verkar leva på en egen planet. Dessa invändningar betyder inte att den svenska krisstrategin är fel. Den är bara helt apart jämfört med resten av världen. Det är teoretiskt fullt möjligt att alla andra länder har blivit tokiga och att endast Sverige har en rimlig strategi. Men ingen vet. Läkaren och bakteriologen Agnes Wold sammanfattade i en intervju med den norska tidningen Krono den svenska hållningen med orden “Vi har nog valt en bättre väg än Norge. Nu har vi i Sverige, Island, Storbritannien och Vitryssland det här lite mer vetenskapliga tillvägagångssättet. Sedan dess har Storbritannien bytt strategi och både stängt skolorna och genomdrivit ett allmänt utegångsförbud. Även Island stängde senare ner sina skolor och begränsade sammankomster betydligt hårdare och även tidigare än Sverige. Man tillämpar dessutom en av världens mest noggranna smittspårningsarbeten med löpande testning av i stort sett hela befolkningen.
Det är även oklart om Vitrysslands president Lukasjenkos uppmaning att köra mer traktor för att bekämpa pandemin är en del av det här lite mer vetenskapliga tillvägagångssätt som våld syftar på. Det är ju många, både här hemma och utomlands, som har undrat lite över Sveriges, att vi inte har gått in med tuffare åtgärder, sanktioner, regelrätta förbud och sådär. Ni fortsätter med uppmaningar och vädjan i hög grad. Varför gör ni så? För det första är bilden delad utomlands. Det finns de som kanske ifrågasätter, men det finns också de som tittar på Sverige med nyfikenhet. Detta är ett spel med mycket höga insatser, där principen frihet under ansvar nu testas i ett storskaligt och skarpt experiment. Misslyckas man är det nämligen både det interpersonella förtroendet och tilliten till myndigheterna som offras, utöver ett eventuellt nationellt trauma med tusentals döda i sjuksäng. Men vad är egentligen roten till den radikalt avvikande svenska strategin? Sverige har en av världens äldsta och mest ansedda byråkratier, har inte varit i egentligt krig på flera hundra år och har också en av världens mest homogena kulturer. Tilliten till auktoriteter är mycket hög, och svenskarnas strävsamma heder kanske bäst sammanfattas av den gamla socialdemokratiska politikern och författaren Nils Karlebys devis “Gör din plikt, kräv din rätt”. Svenska medborgare förväntar sig generellt att tas väl om hand av staten, så länge de gör som de blir tillsagda. Denna lydighet exemplifieras av hur väl tidningen Aftonbladets auktoritära krisuppmaning “Gilla läget och lyd order” togs emot. Lydighetens baksida röjer å andra sidan både aningslöshet och en benägenhet att helt avhända sig personligt ansvar. Ett tydligt exempel på detta är den moderate lokalpolitiker som mot bättre vetande nyligen åkte på semester till det svårt pandemidrabbade Spanien och sedan försvarade sitt beslut med orden “Jag tycker att arbetsgivaren borde ha varit tydlig och inte överlåtit beslutet att resa eller inte på mig. Ibland behöver man vägledning.” Sverige har en generell tendens att betrakta sig självt som exceptionellt, såväl praktiskt som ideologiskt och moraliskt, vilket uttrycks i form av en orubblig tillit till den svenska modellens oöverträffade överlägsenhet. Om någon ifrågasätter denna, så beror det på att individen antingen är oförståndig eller avundsjuk. You're just jealous because I'm special and you're not. Från feministiskt jämställdhetsarbete till migrationspolitik och klimatpolicy uttrycks denna uppblåsta självbild. Vi har kommit längst med jämställdhet, men har samtidigt svårt att hantera hedersförtryck. Vi är en humanitär stormakt, men vi klarar inte integrationen riktigt. Vi måste gå före och visa vägen för klimatarbetet, men vi föredrar symbolåtgärder. Sanningshalten i dessa ambitioner är svår att bedöma, men det är tydligt att den exceptionalistiska självbilden är överordnad sakfrågorna den kommer till uttryck igenom. I samband med att den svenska humanitära stormaktsambitionen i tysthet monterades ner byggdes istället kulten kring Greta Thunberg upp som en ny galjonsfigur för Sverige att projicera sin exceptionalistiska självbild på. Och nu bedriver Sverige världens främsta, bästa och helt avvikande pandemihanteringsarbete. Alla dessa exceptionalistiska frågor beskrivs i närmast religiösa termer, som en kamp mellan gott och ont, för exceptionalismen tolererar inga nyanser. Kritik mot hanteringen av sakfrågan blir en kritik mot den svenska självbilden, och i förlängningen en kritik mot godheten själv. På grund av detta beskrivs avvikande perspektiv som hotar självbilden som farliga, okunniga och omoraliska. Johan von Schreb, professor i global katastrofmedicin vid Karolinska institutet, bemöter exempelvis kritiker av det svenska krishanteringsarbetet med orden “alternativa fakta, rykten, skvaller, konspirationsteorier som upphöjs till sanningar av politiker och debattörer, seriösa forskare som ställs mot googlande tyckare, inte sällan med grumliga ideologiska syften i bakfickan.”
kunskap ställs mot populism. Definitionen av farlig populism vidgas nu gradvis till att omfatta nästan alla former av kritik mot myndigheternas beslut, vilket kanske främst kommer till uttryck genom att man nu attackerar i stort sett alla som uttalar sig utan att ha en godkänd ämbetstitel. Kritik mot myndigheterna i sig likställs med populism. Avvikande perspektiv och underlag avfärdas som alternativa fakta eller fake news. Ifrågasättande av krishanteringens passivitet uppfattas som stöd för populistiska och auktoritära hårda tag. Själva uppfattningen att Sverige är avvikande betraktas som alarmistisk populism så länge kontexten är negativ. Detta trots det överväldigande antal exempel på detta som redan redovisats i denna video. Att uttrycka att Sverige är ett undantag i positiv bemärkelse premieras däremot nästan alltid villkorslöst. Ändå saknas inte kritik. En namninsamling som häromveckan undertecknades av över 2000 läkare, vetenskapsmän och professorer, däribland professorn och medlemmen av Nobelstiftelsen Carl-Henrik Helldin, kritiserar smittspårningsarbetet och mängden utförda tester allvarligt. Idag kom också nyheten att var tredje äldreboende i Stockholm rapporterar coronasmitta. Hur allvarligt är det? Ja, det är väldigt allvarligt och det är väldigt tråkigt att vi ser den utvecklingen. Vi hade ju verkligen hoppats att vi skulle kunna vara mycket bättre på att hålla smittan borta från de äldreboenden. Hur kommer det sig att vi inte har lyckats bättre, tror du? Vad är förklaringen till att det ändå har smitit in, som du säger, på äldreboenden? Jag vet inte riktigt. Jag tror att man kunde varit snabbare med att börja testa personal och sånt. Även SVT rapporterar sig ha tagit del av en privat maildiskussion i vilken en grupp kända forskare och experter riktat skarp kritik mot Folkhälsomyndighetens arbete. Som konsekvens blir frågan allt mer polariserad, där många menar att överhuvudtaget rikta kritik mot myndigheterna alls är oansvarigt och underminerar deras trovärdighet just nu när den behövs som allra mest. I andra grupper stiger oron och misstron mot myndigheterna av motsatt skäl. Man betraktar just de åtgärder som tas som för få, för sena och för kraftlösa. Vi ser ganska branta kurvor, eller början till branta kurvor i alla fall, som vi såg för någon vecka sedan. Sanningen är att ingen vet vad som är rätt eller fel sätt att hantera pandemin. Men det finns möjligen ett unikt skäl till den avvikande strategin. Sverige har inget val. Den öppna och passiva linje man nu överför mycket ansvar på medborgarna under den exceptionalistiska föresatsen att denna metod bygger på förtroende och att den är mer ekonomiskt ansvarig än resten av världen. Samtidigt saknar Sverige resurser för ett mer omfattande krishanteringsarbete eftersom beredskapsförråden i stort sett har avskaffats. 1970 hade Sverige 115 sjukhus med akutmottagningskapacitet. 2020 är siffran 71. 1990 hade Sverige 50 mobila fältsjukhus med kapacitet för 10 000 akuta vårdplatser. 2020 återstår 2 sjukhuskompanier med totalt 96 vårdplatser och 16 intensivvårdplatser. 1993 hade Sverige totalt 4 300 respiratorer. 2018 fanns 570 respiratorer kvar. Sverige har i nuläget 5,8 intensivvårdsplatser per 100 000 medborgare. Det är en av de lägsta siffrorna i hela OECD och mindre än hälften av den italienska kapaciteten. Den här krisen den har ju liksom blottlagt brister i Sveriges krisberedskap, brister i lagerhållning och sådär. Varför har regeringen inte reagerat på de där larmsignalerna som ändå har kommit? Ansvarsutkrävande, det tycker jag ska göra när vi är förbi det här, så man kan se hela förloppet och vad det egentligen som gjordes och inte gjordes. Katastrofkommissionens Sten Lennqvist kommenterar utvecklingen så här. Det har skett en nedmontering av beredskapen där alla politiska partier försökt överträffa varandra. Beredskap kostar pengar att bygga upp och det vinner politikerna inga val på. Det har därför prioriterats ner till förmån för områden som ger fler röster. När den socialistiska tankesmedjan Katalys Daniel Suhonen som konsekvens skyller beredskapsunderskotten på en anorektisk stat missbedömer han statens sjukdomstillstånd.
För den svenska staten är inte anorektisk. Den har bulimi. Den sväljer enorma resurser, men mycket lite kommer samhällskroppen till godo. Det rör sig nämligen om prioriteringar, inte om underfinansiering. Sverige badar i värdegrundsdokument men saknar respiratorer. Sverige simmar i verkningslösa integrationsprojekt men har för få vårdplatser. Och Sverige drunknar i jämställdhetsplaner men står utan skyddsmasker. Den svenska staten har sysslat med exakt allt annat än det statliga kärnuppdraget att skydda medborgarna från hot och upprätthålla ordningen. I paritet med att sjukhusens skyddsutrustning nu tar slut förenklar Folkhälsomyndigheten sina rekommendationer för skyddsåtgärder. Ansvaret förs över från myndigheter till de lokala enheterna som under öppenhetens flagg bjuds in för att själva medverka i dialogen. Apropå sjukvården då, så har ju bristen på skyddsutrustning visat sig vara ett skriande problem. Vi har hört sjukvårdspersonal som är oroliga, de är rädda för att gå till jobbet. Folkhälsomyndigheten kommer och har regelbunden dialog med regionerna och Sveriges kommuner och regioner för att det här ska bli rätt, för personalen måste kunna känna sig säker. Men nu gör de ju inte det. Men arbetsmiljöansvaret det ligger på arbetsgivarna ytterst. Igår i Aktuellt då hade vi ett reportage från Södersjukhuset i Stockholm och då var det en överläkare. Hon hade köpt en regnrock, alltså själv, som hon använder nu då för att känna sig säker. Alltså ska det vara så? Jag noterade det och nej, jag tycker inte det. Utan personal ska ju själv inte behöva köpa skyddsutrustning utan den ska finnas där när de ska utföra sitt arbete. Så tycker jag det ska vara. Många i vårdpersonalen känner ju sig inte trygga. Det har rapporterats mycket om det. Läkare och sjuksköterskor som känner sig väldigt oroliga just nu när det gäller skyddsutrustning. De förstår inte vad ni bygger era rekommendationer på. Vad vill du säga till dem, Anders Tegnell? Ja, för dem gäller ju att alla kommer ju vara med i den här dialogen lokalt med sina arbetsgivare och skyddsombud och liknande. Kanske är det lättast för den som ingen beredskap har att helt enkelt säga att åtgärder inte behövs och istället demokratiskt dela ansvaret med hela folket. Om det går vägen så har vi slagit ett slag för den svenska exceptionalismen och de svenska myndigheternas förträfflighet. Går det åt fandern så kan vi i alla fall säga att vi solidariskt stod upp mot populismen och delade lidandet som ett moraliskt högtstående folk. Svaret på frågan “Om alla dina vänner hoppade ut för ett stup, skulle du också hoppa?” kanske i själva verket är “Jag kan inte hoppa”. Om det visar sig när vi har facit att det går sämre för Sverige, att liksom fler dör här per capita än i vissa andra jämförbara länder då, vem bär då det yttersta ansvaret för den väg Sverige valde i bekämpningen av den här smittan? Är det regeringen eller är det Folkhälsomyndigheten? Med all respekt, jag tycker en väl så spekulativ fråga. Så utvärderingen vill jag gärna vänta med till efteråt och inte spekulera nu. Tycker du att staten bör bantas, effektiviseras och fokusera på sina kärnuppdrag snarare än att svälla sig ändå plufsigare i mjuka sektorer? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är igång. Passa nu även på att prenumerera på mitt veckobrev här nedanför så att du inte missar mina filmer även när algoritmerna inte tycker om dem. Jag heter Henrik Jönsson och jag vet inte heller vad som är rätt sak att göra i en pandemi. Men jag vet vad som är fel. Att ha dålig beredskap. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.